Grabbar, tjuvstart nu. Då är vinkar vi av er på en gång. Flaggan ska vara ända ner i botten innan ni startar. Kom ihåg det. Det är ett paraply, va? Ända ner dit. Då får ni starta en gång. Ja, där flaggar jag av. Då får vi börja av. Är ni med? Ja. Är alla klara? Ja. Det här är änden i backen innan man startar. Då vet ni. Det är klart här borta. Oh, you're going to do it next.